man kommer att minnas om det här var once in a lifetime. Jag har lite dålig röst, jag har försökt med vatten och näsbeklämning, men jag tror jag ska klara mig igenom hela situationen. Det här som vi har gjort, det var den största sista pusselbiten i en stor outsourcingresa som Stockholms stad genomförde. Med det här så har vi outsourcat i stort sett allting. Och jag pratar om IT-drift. Vi har också upphandlat arbetsplatssystemet. När man jobbar som i en kommun som jag gör offentlig verksamhet så genomför man inte allting över en natt, även om det var ett Big Bang genomförande. Men det har förstås försiggått av år av utredande. Och vi gjorde det här med start, en upphandling som början 2008, utrullning början 2009. Men utredningarna kring det vi gjorde började redan 2005. Den utredaren kom att bli en av mina närmsta medarbetare. Han möttes, Han möttes av rätt mycket misstänksamhet när han var ute bland våra lokala IT-samordnare i Stockholms stad. Han kunde mötas av sådana här citat. Att det vi planerade som absolut inte var i den omfattning som vi senare gjorde utan mycket mindre möttes av det går inte att göra det här i Stockholms stad. Och vi, då var vi ungefär 50 000 anställda, idag är vi ungefär 40 000 anställda. Om ni ska göra det som ni tror att ni ska göra så kanske det handlar om 1100 anställda i maximalt som ni kan göra det här för. Vi tror inte på det här. Och försök inte komma och berätta om någonting för oss, ni som sitter i stadshuset. Och hur de benämnde stadshuset, det var den där jävla tegelhögen på Kungsholmen. Vi slutade inte med det, utan det var ju rätt många, man ska säga, och motståndare till det vi ville göra. Och det var ju såna här tongångar att det är synd att du ska lägga tid på sånt som du aldrig kom, som det aldrig kommer bli någonting av. Så möttes våran utredare av. Det var ju några som var positiva också, men det mest om man ska beskriva förutsättningar så var att det fanns ett stort lokalt motstånd. Och då måste jag berätta lite om hur Stockholms stad är organiserat. Idag har vi 14 stycken stadsdelsnämnder. På den tiden hade vi 21. Var utav dem är självständiga på den meningen att de beslutar om sin egen ekonomi, sin verksamhet. Styrs av politiska nämnder. Vi har 15-16 stycken fackförvaltningar. Och vi har 16 kommunala bolag. Som jag sa, då hade vi 50 000 anställda. Nu har vi 40 000 anställda. Så vi pratar om en gigantisk stor organisation. De lokala IT-cheferna och IT-samordnarna var ofta, vad ska jag säga, fogdar i eget rike. Hade väldigt mycket stort självbestämmande. Vi hade alla servrar ute på våra lokala arbetsplatser. Vi köpte IT som hårdvara och mjukvara. Vi hade väldigt liten samordning i staden. Birger Eriksson som finns här i publiken, min medarbetare som kommer vara här under hela dagen. Om ni vill ställa frågor till honom så kan han vittna om detta, att vi hade en väldigt fragmentiserad IT-miljö innan vi gjorde det vi gjorde. Vi hade också lokala helpdesks ute och ni förstår själva, vi hade byggt upp en stor organisation med kanske 350 stycken lokala IT-ansvariga ute som var och en så här skötte IT ute i verksamheten. Så det vi gjorde, bara det att vi utredde detta var en stor utmaning. Men det fanns ju politiska beslut i bakgrunden och därför vi utredde det. Nu blev det ju så som vi utredde och det blir ju mycket mer, vi har ju då outsourcat allting. Och det är klart när det blev dagen det så förstod vi ju själva att ett motstånd skulle fortfarande finnas kvar. Men vi har faktiskt rullat ut det här så att idag det fungerar helt och hållet. Jag ska berätta om den här resan lite närmare och som, jag vet inte om det finns någon från offentlig verksamhet här i publiken, förutom Birger och min medarbetare, ah, vad bra. För ni kommer att känna igen er, för när vi pratar om upphandling så är det inte bara handla över disk. Utan vi måste göra upphandlingen till lagen om offentlig upphandling och det är väldigt reglerat. Så det var ju bara att sätta igång.
Nu handlar det här ju om en gigantisk stor upphandling, så vi kände så här på stadsledningskontoret där jag då jobbar att vi skulle nog kanske behöva lite extern hjälp för att hjälpa oss med upphandling. Men då några av bilderna är på engelska, ni får, jag tror ni klarar det och står ut med det. Det här kommer inte, den här tidplanen som ni använder, den är helt omöjlig. Det säger konsulter som vi vill upphandla som hjälp, för att hjälpa oss att göra själva upphandlingen. Så det ville de inte göra. Så då sa vi så här att okej, vi gör det här själva då och sätter segel. Och det var precis det vi gjorde. Tidsplanen för det här förändringsarbetet var efter de där utredningarna jag nämnde, så fick vi ett inriktningsbeslut av vår fullmäktige 2007. Men det stora beslutet för att verkligen trycka på knappen kom först i september 2008. Och sen på 8 månader så genomförde vi den här upphandlingen som kallas offentliga sektorns största upphandling genom tiderna. Och här bara några tidpunkter och milstolpar för vad vi gjorde i upphandlingen. Vi har gjort en sån förhandlad upphandling. Och det gör man då i olika steg. Man kvalificerar leverantörer och sen får de ett fullständigt förfrågningsunderlag. Sen värderar vi det och så har vi också möjlighet att förhandla med leverantörerna. Så går den förhandlingsformen till då. Och här ser ni lite tidpunkter på hur den upphandlingsresan såg ut i tiden. Som påbörjades då september 2008 och slutfördes i maj 2009. Alltså 8 månader tog det allt som allt, och jag kan säga att det är gigantiskt snabbt. Nu fick vi ett överprövande, så vi kunde inte teckna avtal som står här i maj utan först i juni. Och som ni förstår så fick de ju inte rätt, de som överprövade upphandlingen, eftersom jag står här idag och kan berätta om hur vi gjorde. Intressant, det här var en av, som säger, offentliga sektorns största upphandlingar. Vi hade väl redan innan funderat lite på vilken typ av företag skulle klara av den här affären. Och det visade sig att de här lämnade in då intressen mellan att delta i det här genomförandet. Några av de här känner inte igen, för det är konsortium, men jag tror att TIA, det står ju för Tieto, Atea och Infocare. Annars känner ju ni igen namnen här på företagen. Och utav de här högkvalificerade företagen så var det faktiskt bara 4 stycken som kvalificerade sig. Och det är ju anmärkningsvärt naturligtvis. Av de 4 så valde IBM att inte lämna anbud. Så vi gick vidare med EDB, Volvo IT och CSC. För att berätta lite om vad var det vi upphandlade, så var det precis det som Peter Lutte berättade om arbetsplatssystemet. Vi upphandlade IT som tjänst, alltså arbetsplatssystemet. Så alltså, tanken var att vi skulle byta ut, ta bort alla PC som vi tidigare hade, få in helt nya om Office-versionen, spam, virusfilter på och så som tjänst, och så abonnera på det och få en förutsägbar månadskostnad. Vi upphandlar också en support, en service desk, 24/7 service desk, till skillnad mot de då lokala som vi hade som bara fanns då också öppna kontorstid. Och så upphandlade vi samordnad serverdrift för alla våra lokala system. Och det här gällde då för hela Stockholms stad, som jag nämnde, med alla våra stadsförvaltningar, fackförvaltningar, bolag. Och då, som jag var inne på, hade vi närmare 50 000 anställda, och vi är något mindre idag, eller färre idag. Men det var också system som skulle gälla för 80 000 elever som finns i skolan inom Stockholms stad, och både grund- och gymnasieskola. Så det var ungefär 130 000 konton som skulle skapas. Så det, ni förstår att det var en riktigt stor upphandling, och det lät ju tala om sig. Det är ju inte vi som har sagt det, utan det är andra som har sagt det här. Och ja, det är ju ingen som sagt något annat, så får väl tro på att det var så. Microsoft, eftersom vi använde Windows 7 som operativsystem och gick från XP, så var vi en absolut först i världen att deploya Windows 7. Och det här uttalandet kom från Microsoft då. Det är klart att vi fattade en del modiga beslut. När vi fattade beslut om upphandlingar så i april, maj 2009, det är ju rätt länge sedan, så fanns ju inte Windows 7 en annat än som en candidate, release candidate. Och vi sa att vi åker på det här.
faller jag så faller ni, brukar jag säga till Microsoft när de frågade mig om vi skulle klara, eller när andra frågade mig om vi skulle klara det här, och de klarade det med den äran tillsammans med sina andra partners. När vi skulle gå in i den här utrullningen, så även då så säger de tänkbara leverantörerna att tidplanen är fullständigt omöjlig. Vi skulle börja rulla ut slutet december 2009 och vara helt färdiga december 2011. Det är ju i och för sig 2 år, men huvudparten skulle göras på 6 månader. Och så här sa alla de 3 leverantörerna i förhandlingarna som vi träffade, att det här kommer aldrig att gå. Och vi sa att det ska gå. Och det fanns ju ett antal skäl till varför vi sa det naturligtvis. Det ena var att det fanns ekonomiska beroende till andra lösningar vi hade. Självklart, vi ville inte ligga för länge med dubbla kostnader. Men det fanns ju också en tanke bakom i rent change management, förändringsprocessen. Där vi hade en uppfattning att dra ut på den här förändringen i tiden, det gynnar ingen. Det var några utav skälen till varför vi hade en sån tuff tidplan. Och det är klart att under en sån otroligt koncentrerad period så sattes mina medarbetare på stort prov. Och jag tror att vi blir kända verkligen som gänget som aldrig sover. Så kom vi till den där dagen när vi skulle äntligen kunna utse så här, någon som vann anbudet utav de 3 som gick vidare i upphandlingen. Och det blev då Volvo IT. Och den 12 maj på kvällen skickade vi så kallade tilldelningsbeslut, som heter enligt lagen om offentlig upphandling, till den vinnande leverantör och de som då inte hade fått kontraktet. Och dagen efter så dristade vi oss till att ha presskonferens. Och sen den dagen, kan jag berätta, så har haft media på mig dag och natt. Vi har ett pressklipp ungefär av den här omfattningen, och jag tror att ni kanske, om ni följer branschmedia, så har ni säkert läst någon gång om den här affären. Och det är ju inte riktigt slut med det, kan jag berätta. Just nu pågår 7 stycken parallella utvärderingar av den här affären på olika sätt, upphandlingen, genomförandet, om vi nådde våra mål och så vidare. Och det är ju inte bara in på bara skinnet, kan jag säga, utan ungefär Lennart Nilssons foton i människokroppen, där ungefär är man på oss. Men det får man ju leva med om man gör en sån stor förändring. Jag fick frågan tidigare om jag ångrat någonting. Nej, Birger, det har vi aldrig gjort. Utan det här är nog det bästa vi har gjort och det modigaste vi har gjort någon gång. Så kommer vi till själva utrullningen, och som jag nämnde här nu så var det då Volvo IT som fick affären, och de jobbade tillsammans med, och det är förmodligen därför jag är inbjuden hit idag, med Enfo Zipper, med Dell och med några andra underleverantörer. Och påbörjade då utrullningen och designen av den förstås omedelbart efter kontraktet hade skrivits, som var då juni 2009. Så december började den första utrullningen till våra första verksamheter, december 2009. Och för att klara sån gigantiska mängder som vi nu pratar om, och sätta upp en ny service desk och få ta över applikationsserverdriften och sen förstås leverera arbetsplatsen som tjänst, så krävs en enorm förberedelse. Och här var en struktur som togs fram, milstolpar, vi kallade det grindstruktur, för hur varje projekt skulle förbereda sig inför utrullningen. Och här har vi också avtal, leveransdag och sånt som har med kommersiella aspekter förstås. Men ni ser, det inte, vi pratar om dagar här, det är inte så fruktansvärt lång tid som man hade att förbereda sig på respektive projekt. Vi hade 226 överföringsprojekt på alla våra verksamheter, och dessa löpte, många av dem parallellt, som mest löpte 150 projekt parallellt under den här perioden på 2 år. Och här ser ni den övergripande tidplanen. Och som ni ser, det här är ju inte sekventiellt, utan det är ju parallella skeenden. När vi sätter upp teknisk standard, design, upphandling, organisation för detta, förändringsapparat och utrullningsplanering och sen själva utrullningen. Så att här har ju många arbetat parallellt. Och det är klart, det ställde oss på väldigt hårt prov. Och då känner vi så att vi behöver nog något samlande mantra. Och det hittade vi från filmen Apollo 13.
13. Säkert känner ni igen Ed Harris här, som i Houston sitter så här och ska ta hem sitt skepp från rymden som höll på att komma hem tillbaka till jorden. Failure is not an option. Så det fick bli mantrat för oss. Och det svetsade verkligen samman oss. Och jag kan ju säga att vi hade aldrig gjort detta om vi inte hade jobbat närmare 365 dagar om året. Möjligtvis med undantag av julafton då. Men mer var det inte. Och det fanns också tillfällen under projektets gång som jag fick samla mina medarbetare och sagt, orka, vi kommer vi klara detta. För man har ju också som chef och ledare ett ansvar för att folk ska orka. Men alla sa vi körandet och då jag orkade och de orkade. Och det har svetsat samman oss för livet tror jag med partners och leverantörer och egna medarbetare och konsulter. Det är klart att vi har fått några fler gråa hår, kanske lite mer kilo på kroppen, men vi fixade det. Och jag är jäkligt stolt över att visa den här bilden och all heder till våra egna lokalt, mitt eget projektteam, leverantörer, inklusive många av er som sitter här idag, att ha klarat en sån här utrullning med 45 000 datorer där huvudparten låg under en 6-månadersperiod. Från december 2009 till juli 2010. Jag tror inte många fixar det. Och det är klart att 45 000, det är så svårt att föreställa sig hur mycket det är. Så en av projektledarna på Volvo IT, han sa sådär, liksom bara emballaget. För 8 000 PC tar upp en hel hangar utrymme och då förstår ni själva vad detta handlar om. Det var en enorm logistisk utmaning att fixa detta. Samtidigt låg det på leverantörerna att återta det gamla vi hade utspridda på kanske 2-3 000 arbetsställen i Stockholms stad. Om alla personer som skulle engageras. Vi har några från sådana här beryktade uttalanden här, några från Dell. Har några till här. Och det är klart när media kanske väljer att fokusera på det som vissa eller några tycker kan kritiseras, så kan ju vi stolt ändå känna att vi har fixat detta. Och det var inte så enkelt, men vi gjorde det tillsammans. Jag har blivit intervjuad också av Enfo. Det här är en årsredovisning, jag tror det var 2010. Så vi har ju också fått mycket positiv uppmärksamhet vill jag säga, och vi har haft delegationer av företag och andra offentliga aktörer som frågar hur gjorde ni, hur klarade ni, vad var konceptet. Och då brukar jag också visa på att om man ska göra i all enkelhet att det fanns ju vissa framgångsfaktorer här mer än andra som jag särskilt vill lyfta fram. Och ska man klara sånt här gigantiskt projekt med så enormt mycket människor inblandade under sån tuff tidsplan som vi hade, så måste man ha en tydlig ledning och styrning, annars hade det här aldrig gått. Vi engagerade också våra förvaltnings- och bolagschefer, alltså topp, det var verkligen toppmanagement i Stockholms stad som blev drillade i att detta skulle göra att de insåg att de också hade ett ansvar för att informera på sina förvaltningar, sina avdelningar, sina verksamheter att detta skulle göra och varför vi skulle göra detta, vad var målbilden. Så det är klart att det var oerhört viktigt. Och sen hade jag ett projektkontor med otroligt kompetenta och engagerade medarbetare. Och jag har många gånger haft möjlighet att uttrycka min stolthet och glädje att få jobba med så mycket engagerade människor som vi jobbar med så extremt mycket, det förstår ni ju själva. Men att hålla ångan uppe under en sån här tid under sån extrema förhållanden, det kräver ju väldigt mycket av varje enskild person. Men som vi brukar säga, Birger, vi har väl aldrig skrattat så mycket som under den här tiden. Sen är det ju en annan viktig framgångsfaktor. Man ska ju inte vara naiv och tro att detta är så himla enkelt att göra. Utan man måste ju vara van vid att jobba med förändringsarbete. För det är ju ett förändringsarbete. Vi gick ju från en situation där alla hade allting lokalt hos sig. Vi hade ingen verksamhetsövergång med personalen. Personalen gick inte
med till leverantören. Bara detta att förstå och förklara för ungefär 300 medarbetare i staden som hade varit fogdare i sina riken. Tyvärr, du har ingen jobb. I alla fall inte det, inom den här verksamheten imorgon. Kräver rätt mycket. Bara affärsmodellen skulle ju förklaras. Så att också hantera andra parallella beroende. Samtidigt gjorde vi rätt mycket andra saker i IT-infrastrukturen och i staden. Då. Till exempel rullade vi ut trådlösa nät till alla skolor. Bara det är en stor operation. Men den var en förutsättning för att eleverna skulle kunna ha bärbara dator som de då kunde beställa i den här leveransen, till exempel. Sen stort heder också förstås till leverantörens med dess underleverantörers förmåga att hålla ihop det här. Som sagt, inte minst logistiskt, att klara detta med 226 överföringsprojekt. Vi hade, för siffernördar här, 359 ändringsbegäran att hantera under projektets gång. Alla genomfördes utan att det kostade mer, utan att vi försenade leveransen. Vi klarade tidplanen på dagen. Vi gick med 5 miljoner överskott i den planerade projektbudgeten. Och det är inte heller många som gör det. Jag är också väldigt stolt över. Detta hade aldrig gått utan många människors medverkan. Sen är det så att när man kommer nu har vi ju detta. Så om bara runda av lite med vad har vi fått, så är det ju så att det handlar här, vi pratar om ett 9-årigt kontrakt. Först på 5 år och sen med möjlighet till förlängning 2+2, så totalt 9-årskontrakt. I pengar räknat så pratar vi ungefär om 4,5 miljarder kronor. Såklart det hinner ju hända liksom lite mycket på 9 år. Det hann ju hända redan på 1 år när avtalet var tecknat i juni 2009. Då fanns ju inga surfplatser till exempel. Så det är liksom att hänga med den tekniska utvecklingen men också förändra behov i verksamheten. Och de finns ju där alltid och det vet vi ju. Men det gäller ju att ha vi kallar det aktiv avtalsförvaltning som tar hand om dessa förändringar och behov. Och det har vi också en bra process för. Birger är en av nyckelpersonerna i det. Och slutligen då, vad har vi fått om jag summerar lite? Definitivt ökad tillgänglighet. Vi har ju en samordnad drift. Vi har en 24/7 support. Man kan ringa dygnet runt. Det har vi aldrig kunnat tidigare. Vi har förstås oerhört många SLA:er på hela leveransen. Till exempel har vi ett SLA som är att man ska svara inom 30 sekunder på supporten. Det är inte många som klarar det. De snittar nu på 11 sekunder, det gör rätt bra. Vi har, vilket kan tyckas rätt självklart, men det absolut det var det inte. Det kan säga. Vi har nu ett gemensamt mailsystem, och det är Microsoft Outlook. Vi hade inte det innan. Vi hade 4 olika och med olika versioner dessutom. Och jag har synktjänster. Högre prestanda totalt i kommunen. Högre lägstanivå. Vi har moderniserat hela vår datapark. Vi har också en jämn tillgänglighet och mjukvara. Vi har inte applikationsprenumerationen, Peter, men det är någonting som jag tyckte blev var intressant som du nämnde. Men vi har ju det här med paketering i en certifieringsprocess som vi lägger upp i en serviceportal och beställningsportal. Och vi har en väldigt stabil drift. Vi har konsoliderat och virtualiserat vår serverpark från gått någonstans från kanske 850-900 servrar till idag 450. Vi har gått från 45 helpdesk till en. Så det är en väldigt stor skillnad. Vi har lyft standarden. Vi abonnerar på PCs på antingen 24 månader eller 48 månaders avtal. Vi har en enhetlighet när det gäller operativsystem och offerfunktioner, någonting som vi inte alls hade innan. Och vi har en central hantering av licenser, vilket är oerhört viktigt ju för att man ska självklart göra rätt för sig, men också att det handlar om ruggigt stora pengar i en organisation av vår storlek. Och vi har en gemensam distribution av program. Och vi har också kunnat konsolidera på programapplikationssidan från några, kan jag säga, ska vi säga 3-4 tusen kanske Birger, till idag 1200 applikationer som finns paketerade i serviceportalen.
Vi har en effektiv beställningsprocess som är bra men som kan göras bättre. Och vi har också i avtalet en väldigt flexibel modell för upp- och nedskalning av volymer. Vi har inga bindningstider till exempel i avtalet. Vi kan när som helst så här avbeställa delar av leveransen. Det händer ju också att vi förändrar i organisationen som gör att vi inte längre har egen verksamhet. Stockholms stad är ju en organisation som upphandlar väldigt mycket inom alla områden och då behåller vi inte alltid verksamhet i egen regi längre och då är det viktigt att man kan skala ner det man abonnerar på. Och förstås har vi fått en hel del skalfördelar, inte minst ekonomiskt självklart, för genom att man kan samordna upphandla på det här sättet som vi har gjort och hantera program centralt och licenser förstås som vi var inne på. Och sist men inte minst så har vi fått någonting som jag tror alla är intresserade av, en transparent modell för vad det faktiskt kostar. Och det hade vi inte heller innan. Jag kan säga att vi visste inte vad IT av den här kalibern kostade i Stockholms stad innan. Och det kan man ju tycka att det låter lite slarvigt, men det var ju det att man bokförde kostnader på lite olika händer och fötter. Även om vi självklart har kontoplaner och sånt, men alla kostnader bokfördes kanske inte riktigt där de hörde hemma. Och framförallt hade vi en ojämn kostnadsfördelning. Vi hade ju toppar där man till exempel köpte in hårdvaror under vissa år och så ingenting. Och så hade man omodern datorpark kanske under 5-6 år. Nu har vi en väldigt jämn leverans men också med en väldigt förutsägbar kostnad. Och det är ju väldigt betydelsefullt tror jag i alla organisationer att få en sån transparens i kostnadsbilden. Så det är några av de sakerna som vi har fått. Ja, jag väljer att avsluta där så får se om det finns några frågor. Ja. Utbildning av användarna är inget i det här projektet. Jag antar att det behövdes. Ja. Det är en jättebra fråga. Ja, det behövdes ju. Det var en sån sak som vi tidigt då självklart bestämde oss för att göra någonting åt. Och då, man kan ju liksom inte utbilda 45 000 användare och 80 000 elever så här. Det går ju liksom inte. Utan leverantören i sitt anbud fick lämna förslag på hur man skulle kunna utbilda. Så det ingick i anbud. Men vi satt också upp med leverantörens hjälp förstås. Nätbaserade utbildningar. Interaktiva. Och en del av dem var interaktiva. Och väldigt många gick den utbildningen också. För vi som sagt, vi lämnade XP till Windows 7. Vi lämnade ett gammalt Office-paket som man skäms runt som säger. Och till ett mer modernare och det ska bli ännu mer modernt. Och det är klart att det behövs lite utbildning. Vi har ju rullat ut Link till alla arbetsplatser. Det är samma där då har vi interaktiva utbildningar på nätet. Så det är ju en väldigt viktig del i detta. Men det har aldrig hört en endast kritisk röst om att inte våra användare kan det här. Kritiken har aldrig handlat om det. Och antingen var det så att vi var väldigt duktiga på att klara det här med utbildningen. Eller också har det varit så intuitivt. Information var vi väldigt noga med när vi inför utrullningen. Vi informerade på alla möjliga tänkbara kanaler. På ordinarie möten, arbetsplatsmöten, skriftlig information, intranätsinformation. Mail från leverantören, från oss och så vidare och så vidare. Sen kan man ju aldrig få för mycket information. Ni känner till det här. Men man har ju också ett eget ansvar att ta del av den informationen man får. Men det kan hända att vi lyckades med det. Därför var det här inget problem. Men det är väldigt viktigt att tänka på. Jag tänker på det där med utgallringen från de här 9 leverantörerna som använde intresse till de 4 som kvalificerade. Det var ganska anmärkningsvärt tycker jag. Något speciellt ska jag ta till oss där? Ja, alltså, vi var ju också väldigt förvånade att så många föll bort. Och då kan man säga, vad gjorde vi i kvalificeringsfasen som gjorde att så många föll bort? Hur kunde det ske? Vi var också väldigt förvånade för det var ju inga små företag som föll bort här. Jag har märkt, vi har gjort senare upphandlingar här, jag har märkt en tendens att även stora företag inte riktigt tar våra stora offentliga upphandlingar på allvar. Jag tror inte riktigt man kvalitetssäkrar sina anbud tillräckligt väl. Att man inte förstår att de krav som faktiskt ställs måste uppfyllas. Att de är på något sätt förhandlingsbara, men krav är ju aldrig förhandlingsbara. Så det var en kombination av detta i denna affären men också i senare affärer som jag har gjort. En kombination av slarv, att man inte tillräckligt väl
kvalitetssäkra sina anbud. Det kan ju vara flera naturligtvis som deltar i anbudsskrivandet och så missar man att koordinera. Men också tror jag att man inte riktigt förstår de offentliga upphandlingsprocesserna. Jag tror att kanske kollegorna här nickar och känner igen sig när jag säger det. Därför att det är väldigt styrt och reglerat enligt lagen om offentlig upphandling. Och om vi gör ett endaste fel så kan vi av formalia skäl som få en överprövning på en upphandling och också bli tvungna att göra om den. Så att vi är ju väldigt vana att göra upphandlingar, men jag tror inte riktigt leverantörerna är riktigt lika mogna att förstå det här. Och då är det klart att då kan man få ett sånt här, en sån här situation att flera liksom faller ut. Det är väl en signal till hela marknaden att om man vill vara med i såna här typer av affärer så måste man bli bättre i själva anbudsprocessen. Det här, när jag har sagt det här tidigare så har ju stora internationella företag blivit väldigt provocerade, det jag säger. Vi har varit ute i en upphandling helt nyligen, drift och förvaltning av våra stora centrala system. Det är en 1,5 miljarders affär som alldeles nyligen är genomförd och dessutom överprövad, där vi vann på alla punkter. Jag har fått rätt mycket syrliga kommentarer från företagen som säger att varför jag säger sånt här. Men jag gör inte det för att på något sätt peka finger, utan gör det för att jag vill att marknaden ska fungera. Ja, det var vad jag hade berättat, Peter. Yes. Jag får flika in några grejer bara sådana. Eftersom jag var med lite i förhandlingarna och sådana här. En kul grej som kom upp när vi var och presenterade klienten när vi hade byggt den första gången. Det var ju så sagt på Windows 7 och det var på release-kandidat. Lite sådär okänt, när kommer den att släppas? Men vi sa att vi får väl börja med release-kandidaten och rulla om de klienterna när releasen sen väl kommer då. Men när vi var uppe och presenterade den så frågade jag Annette hur fasiken det kom att när vi satt och hade förhandlingarna om det här. Så var ju upphandlingsunderlaget, det var ju gediget. Riktigt gediget. Vi satt som leverantör på ena sidan bordet och staden på andra sidan bordet med jurister och allt. Och när vi ställde en del motfrågor så fick vi väldigt snabba svar på det där står i punkt 3.4 under paragraf 2 ifrån de här juristerna. Och vi var ju så här. Det går inte kunna det här utan till. Okej, de är jurister, men det går inte. Då kommer det ju fram sen efteråt att de satt ju där på sin rad. Sekreteraren som protokollförde de här. Hon satt ju också i Word-dokumentet som hade upphandlingsunderlaget. Sökte på de orden som vi sa i våra frågor. Skickade ett länkmeddelande till juristen som stod upp och pratade. Så han fick ju det i sin sufflördator. Och vi tyckte att han är ju helt... Hur kan man kunna det utan det? Så kan man nyttja det. Så kan man göra, och det har vi förfinat. Det har förfinat i kommande, kan jag säga. Förhandlingar som jag gjort med det här. Vi sitter allihopa med datorer, så har vi förberett det här naturligtvis. Så har vi grupplyck numera, det hade man på den tiden. Så då kan man styra också frågorna som bad guy och good guy och girls för den delen också. Väldigt bra, väldigt roligt. Alltså väldigt kul. Och sen som sagt, för att förstå volymen av det här, så var det ändå så när vi sitter och svarar på det här och så är ju 48 000 datorer eller användare så här, det är ju en siffra liksom, det är mycket men det är en siffra. Och precis i maj där när tilldelningsbeslutet där börjar komma så då ställer jag mig på startloppet till Göteborgsvarvet och det är ungefär 48 000 som startar. Och då står jag där och inser mycket folk alltså. Jag tar telefonen och ringer. Fast står på en plats. Ja, precis på en plats. Det är inte 2000 plus adresser. Så jag tar telefonen och ringer till Magnus Björk som också då var med i den här upphandlingen och skriver. Du, fattar du vad det är vi ska göra eller? Det är mycket burk som ska ut. Ja. Ja, det var spännande. Ja, mycket roliga historier att berätta. Ja, tack så hemskt mycket. Jag tyckte det här var extremt spännande. Det är otroligt modigt att göra en sån här grej och liksom ta tag i på det här sättet och våga köra på den här korta tidsrymden. Och jag tror det bevisar ju den här någon form av who dares wins då. Så det var otroligt inspirerande och spännande att höra, och det är väl bara liksom fortsätta köra på den vågen. Jag vill sätta tonen nu för hur man ska göra det här. Ja, det vore trevligt. Och sen återigen, tyckte jag också är intressant att berätta i slutet att hur du ser på upphandlingarna då. Mm. Och att man vill få marknaden att fungera. Jag har ju
jobbat på stora amerikanska bolag, och då, det är nog lite grann som du säger sådär, att man är ju nästan fientlig mot de här upphandlingarna istället för att, så att säga, försöka förstå då. Och du blir något, du är lite grann som, vad kan man säga, du får väl säga tillbaka, du blir lite någon form av Dalai Lama då i den här upphandlingsvärlden, för han säger du kan bara vara tacksam mot människor som ifrågasätter vad du gör. För det är de enda som är intresserade av att bidra till din utveckling då. Mm. Så det är väl det de leverantörerna borde ta till sig då egentligen, tycker jag. Fantastiskt! Ja, tack så mycket!